Hej! Jag ska prata om tilläggsbehandlingar och smärtlindring vid knä- och höftledsartros. Men vem är då jag? Jag heter Clara Hellberg. Jag läste läkarprogrammet i Lund. Nu arbetar jag som ST-läkare på vårdcentralen Örestadskliniken i Malmö. Men jag är också doktorand vid institutionen för kliniska vetenskaper vid Lunds universitet. Och jag forskar om artros och har just nu pågående projekt om kopplingen mellan artros och olika knäskador samt behandlingen för artros. Och jag ska gå vidare och prata om just det här andra steget i behandlingspyramiden som är tilläggsbehandling och omfattar läkemedel, hjälpmedel och alternativa behandlingar. Men först lite generell information om läkemedelsbehandling. För jag tycker att det är viktigt att börja med att säga att som det ser ut i dagsläget så finns det tyvärr inga läkemedel som påverkar sjukdomsförloppet vid artros. Däremot så kan läkemedel lindra smärta och på så sätt öka funktionen. En princip är att man ska fortsätta med grundbehandlingen så gott det går, alltså den nedersta delen av behandlingspyramiden som omfattar träning och viktnedgång vid behov. Fortsätta med den delen så gott det går oavsett hur mycket besvär man har och trots att man lägger till läkemedel. Och som läkare så försöker man ofta rekommendera behandling utefter hur ni som patienter upplever smärtan, hur stor funktionsnedsättning det är, men också hur livskvaliteten är. Och allt detta kan variera mycket över tid i en artrossjukdom, vilket gör att också behandlingen kan variera mycket över tid och olika behandlingar kan passa bra vid olika tidpunkter. Vidare till specifika läkemedel som man kan välja mellan vid knä- och höftledsartros. De två vanligaste är inflammationsdämpande eller COX-hämmare som tablett. De heter till exempel Ibuprofen eller Naproxen, men det finns många fler. Samt paracetamol, där de vanligaste kanske är Alvedon och Panodil. COX-hämmare verkar så att de dämpar inflammation och lindrar smärta. Paracetamol har ingen effekt på inflammationen, men däremot så lindrar det smärta. Och man har sett att COX-hämmare har en bättre symptomlindrande effekt än vad paracetamol har. Det som kan vara viktigt att tänka på vid behandling med COX-hämmare, det är att det kan vara olämpligt att använda om man till exempel har en hjärt- eller njursvikt, om man har en ökad blödningsbenägenhet eller om man är äldre. Och då brukar man tala om över 75 år. Men det är såklart ingen skarp gräns just vid 75 år utan det är ju en glidande skala. Paracetamol har inte lika mycket biverkningar som COX-hämmare har. Men däremot så ska man inte använda det om man har en gravt nedsatt leverfunktion. Vidare har vi opioider som säljs under varunamnen till exempel Oxycodon eller morfin. Opioider lindrar inte inflammation men däremot så lindrar det smärta. Opioider har mycket biverkningar och är också beroendeframkallande. Man kan få biverkningar med till exempel yrsel och förstoppning. Och skulle man få i sig en alldeles för hög dos så finns också risk för ännu allvarligare biverkningar som till exempel påverkan på andningen. Och av den anledningen så rekommenderar man att man ska försöka använda opioider så restriktivt man bara kan. Och för knäledsartros så tillkommer även ett par läkemedelsalternativ. Och det är inflammationsdämpande eller COX-hämmare som gel. Och de heter till exempel Diclofenac eller Voltaren gel. Och det är samma preparat som jag precis pratade om på föregående slide. Men skillnaden här är att man smörjer preparatet direkt på huden. Och det gör att de systemiska biverkningarna i kroppen blir betydligt färre. Och kan till exempel vara ett alternativ då om man inte kan ta tabletter. Sen så finns det också kortisoninjektion i knäleden. Och kortison verkar så att det dämpar inflammation och lindrar smärta. Och man har sett att man kan få en effekt på smärtan efter en kortisoninjektion. Men det finns inga säkra bevis för att smärtan skulle dämpas på längre sikt. Däremot så har man sett att om man ger upprepade kortisoninjektioner så sker det en nedbrytning av ben, brosk och senor som finns i knät. Och det påverkar broskets reparationsförmåga negativt. Så sammantaget gäller att man kan ge kortisoninjektion om det föreligger en tydlig inflammation i knät. Då brukar man prata om det är varmt eller svullet. Men man ska försöka använda det så restriktivt man kan och om möjligt så ska man ha provat andra behandlingar först. Och vidare till det som kallas för alternativa behandlingar. Och det finns flera men jag väljer här att ta upp några av dem. Och till att börja med så har vi injektion av hyaluronsyra.
Och det kan användas vid knäledsartros. Och hyaluronsyra är ett ämne som finns naturligt i kroppen och verkar smörjande för lederna. Den forskningen som har gjorts har tyvärr bara visat på en väldigt liten effekt på smärta och rörlighet vid artros. Så därför är detta läkemedel ingenting som rekommenderas av svensk sjukvård idag. Vidare finns det akupunktur som kan användas vid knäledsartros. Och akupunktur är smärtbehandling med nålar genom huden och man har sett att det kan ha en viss effekt på smärtan vid artros. Sen så finns det också TENS som står för transkutan elektrisk nervstimulering som är smärtbehandling med elektrisk stimulering via elektrodplattor på huden. Och det kan användas vid knäledsartros. Däremot så har man sett att den smärtan som uppnås den håller ofta bara några timmar. Och det kan också vara bra att tänka på att om man har en pacemaker så är det bra att konsultera sin läkare innan man startar en sån här behandling. Och vidare till det som heter naturläkemedel. Och där tycker jag att det är viktigt att börja med att säga att det som idag marknadsförs som naturläkemedel eller kosttillskott har inte tillräckligt med vetenskapligt stöd för att ha en bevisad effekt på artrossymptomen. Och av den anledningen är detta ingenting som vi rekommenderar inom svensk sjukvård eftersom att vi enligt svensk lag endast får rekommendera sånt som är vetenskapligt bevisat effektivt. Jag väljer däremot att ändå ta upp det här eftersom att vissa patienter kanske väljer att använda detta som ett alternativ om man till exempel inte kan använda de tabletter som jag precis har pratat om. Men generellt gäller att man får som patient stå för kostnaden av dessa preparat själv. Och vidare gäller att om man vill prova så kan det vara bra att utvärdera sina symptom innan man startar med det preparatet som man har valt. Man kan därefter använda preparatet under några veckors tid och sen göra en ny utvärdering för att se om man tycker att det har blivit någon skillnad på symptomen eller inte. Sen kan det vara bra att även avsluta preparatet för att några veckor senare igen göra en ny utvärdering för att se om det har blivit någon skillnad eller inte. Och det kan man göra för att själv försöka skapa sin uppfattning av om man tycker att preparatet hjälper eller inte. Och det finns många preparat att välja mellan och här har jag bara med ett litet axplock av allting som finns. Men längst till vänster här så ser vi glukosamin och det blev faktiskt godkänt av Läkemedelsverket år 2002. Men sen gjordes det fler studier som inte kunde visa att det skulle ha en bättre effekt jämfört med placebo på artrossymptomen. Så det är inte godkänt idag. Sen har vi kurkumin som är det aktiva ämnet i gurkmeja. Vi har ingefära och så finns det nyponpulver. Och sammantaget för de preparaten som jag har tagit upp här nu det är att de marknadsförs för att verka inflammationsdämpande och de har också relativt få biverkningar vid ett måttligt intag. Och vidare till hjälpmedel där det finns ortos som kan erbjudas vid knäledsartros. Och ortos är en avtagbar skena som finns som både mjuk och hård som syftar till att avlasta den delen av knäleden som är drabbad. Och den forskningen som har gjorts idag den är otillräcklig gällande om ortos har en effekt på artrossymptomen eller inte. Men däremot så tycker man ändå att man via klinisk erfarenhet ändå har sett en viss effekt. I alla fall vad gäller de hårda ortoserna. Och sen så finns det käpp eller krycka som kan användas vid både knä- och höftledsartros. Och det syftar till att avlasta viktbelastningen på den sidan man har ont. Så det kan till exempel hjälpa då om man har svårigheter att gå på grund av sin artros. Och det var vad jag hade att berätta om tilläggsbehandling vid knä- och höftledsartros. Men jag vill också avslutningsvis säga det att just det här med läkemedel vid artros är ett område som det forskas väldigt mycket på idag. Och mer om det pratar vi här i en annan föreläsning. Men då får jag tacka så mycket för mig.